Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus Biluthyrning, Nyab och Däckia. Ja, Niklas, kvartsfinal. Spelet är igång. Vad säger du om den första matchen mot Växjö? Nej, det är ingen bra prestation tycker jag inte. Vi är med i matchen, vi kan kvittera i powerplay där vi tar någon utvisning, men Växjö är mycket bättre idag. Vi måste upp helt klart och det är jag helt säker på att vi kommer att göra här på lördag, men nej, det var inte tillräckligt bra. Vad är det specifikt ni inte gör tillräckligt bra? Det är inte jättemycket mål. Nej, det är det ju inte, men jag tycker vi vinner för lite närkamp, passningsspel. I hockey tycker jag Växjö gör bättre än oss idag, därför ser det ut så här. Så att vi måste upp om vi ska vända runt den här matchen. Också väldigt annorlunda hockey än vad vi såg mot Oskarshamn. Vad tänker du där? Ja, men det är ju två olika lag, så är det ju liksom. Oskarshamn spelar på ett sätt, de här spelar på ett annat. Så att nu vet vi hur de spelar, om vi inte visste det innan. Så att, men vi måste fokusera på vår prestation, den är inte tillräckligt bra idag. Vi måste upp på lördag, så ska vi försöka vinna hemma i Kopen. Vad säger de om Lassinantti ikväll när han spelar sådär? Så känns det ju som att vi har chans att vinna varje match. Ja, han var magisk, helt klart. Vår klart bäst spelare. Och vad vill du se mer av på lördag? Ja, men allt som jag sa liksom. Få ner puckar, vinna närkamper, ta sig in på mål. Och hockey liksom. Det finns inga hemligheter. Vi som grupp, vi som lag måste upp i prestation om vi ska vinna det här.